Grand Slam 75 söndag, Solvalla 10 oktober 2021. Niklas Lindset heter jag och det här görs i samarbete med travstugan.se och Direktenryd Linköping. På atg.se/direktenryd hittar ni mig och mina duktiga kollegor som är spel till alla de stora streckspelen såsom Grand Slam 75. Som ni kanske hör så har jag åkt på ordentligt med halsont så att jag ska försöka att hålla mig lite kortare och spara rösten. Men vi har i alla fall en Grand Slam 75 ifrån Solvalla med fin sport för att vara just söndagar. Det brukar ju vara lite lägre klass, men jättefin tävlingsdag och vi har 3,3 miljoner i jackpot. Och som vanligt när det är Grand Slam 75 så är det en lite annorlunda spelform och vi har jackpot i samtliga tre vinstgrupper. Alltså det är jackpot laddat både på 5, 6 och 7 rätt. Så att jag tycker att det är intressant. Man får alltså mer betalt även på 6 och 5 år. Avdelning 1, jag kan säga också att förra veckan så landade vi på ett par sexor, missade i kallblodsloppet, jag tror det var avdelning 5, men båda spikarna, Magnus Jakobsson och Jörgen Westerholm där i de två avslutande avdelningarna satt klockrent, så att hyfsad form på spelformen ändå. Avdelning 1 då så har vi 2140 meter autostart och fästa som har tjänat mellan 360 och 600 000. Lite faktiskt i brist på annat. Jag tycker att egentligen så står det här loppet mellan två hästar och det är 3 Gaylord Am och 9 Bro Santana. Jag ska säga också att jag spelar in det här på lördagskvällen och sträckan kan ju komma att ändras en del, men så som Gaylord Am har sett ut i senaste starten så tycker jag att det ser ut att vara en jättebra uppgift. Anders Eriksson som både tränar och kör är jättenöjd och känns som en jättebra uppgift här direkt i avdelning 1. Vid gardering så tycker jag väl att det är 5 Lord Horse, 8 Wicker och 9 Bro Santana som är mest aktuella, men jag tycker att det ser upplagt och klart ut för 3 Gaylord Am. Är han lika bra som V75 på Färjestad så vinner han det här tämligen enkelt. Avdelning 2, då har vi ett storlopp. 40 till 100 000 får man ha sprungit in och kort distans 1640 meter auto. Här har vi då en favorit i nummer 7, Kabor Boko, som står minst sagt bra inmatchad där på kronan. Har startat 2 gånger, vunnit båda. Och ja, det är väl inte så jättemycket att säga om här. Jag tycker att det är rätt favorit, men känns lite tveksamt att gå på 2 jättestora favoriter. Och jag tycker att 9 Hera Hammering såg fin ut senast. Dubbla systemet med henne. Och framförallt för att de visade att de kunde göra det den tunga vägen. Gick utvändigt ledaren och bara plockade ner. Så att därför tycker jag inte att bakspåret behöver vara några jätteproblem. Utan vid dubbla kupongen så får vi med ett bra värde om favoriten 7 Kabor Boko faller med alltså 9 Hera Hammering. Avdelning 3, då har vi 2640 meter voltstart över 2 volter för resten som har tjänat mellan 80 och 360 000 och på start har man fått tjäna 144 000 och sen då mellan 144 och 360 på 20 meters tillägg. Här tycker jag att spelarna är väldigt rätt på det. För mig så är det 4 hästar här som ska göra upp om det här. Och det är 5 Max Håleryd, 6 Global Above All, 7 Typhoon Face och 9 Beckham. Lite svårt att ranka de här mot varandra. Det känns lite grann den som kommer iväg bäst från start här. Sitter väl lite grann i förarsätet. Jag tror inte att de 3 hästarna på start lyckas hålla undan här, utan jag tror att vi hittar vinnaren på 20 meters tillägg och tidiga spelarna är rätt på det. Det är de som är spelade som jag tror gör upp om detta, men ska ändå bli eller klämmas på en tipsetta så blev jag imponerad utav Beckham senast. Jag tyckte han vann på ett jättefint sätt då med Johnny Takter. Men jag tycker ändå att man ska kosta på sig de här 4 hästarna. Men första häst i alla fall 9 Beckham. Avdelning 4, då har vi långdistans 2640 meter auto. Hästägarföreningens jubileumspris. Och det här är då för kuskar som har kört max 100 lopp under 2020. Och hästarna har fått tjäna mellan 500 och 1,5 miljoner. Så det är ganska så stort spann här.
Jag tycker väl egentligen att man kommer väldigt långt på de tre hästarna som är mest spelade här. Ett, Unico Broline, tre, My Dream Art och fem, Orlando. Men jag har plockat med lite skrällar här också, just för att det inte är jätterutinerade kuskar. Det kan bli lite halvmärkligt kört och då har jag hittat några lågprocentare i marginalen och det är 6 Winnight som inte vinner jätteofta, men emellanåt så spurtar han jättebra och Mats Gunnarsson vill jag minnas har kört den här hästen tidigare, om jag inte missminner mig, för mig att de har kamperat ihop tidigare, jajamän, ganska så många gånger dessutom. 9 Star Mojito står väl egentligen jättetufft inne här, men jag tycker att Christer Otterström tillhör de bättre i loppet. 10 Busy Doing Nothing vinner ju i princip aldrig, men skulle det bli jätteöverpace på det här loppet så kan man absolut ramla dit till 1% och samma gäller 12 Mr. Perfection som har förlorat spårlottningen. Men jag är ju väldigt svag för den här hästen. Jag tycker att han förtjänar att glida med på kupongen till enbart 1%. Jag kan säga också första häst i avdelning 4 är 3 My Dream Art och därefter rankar jag 5 Orlando. Det är de två jag rankar först i det här loppet. Avdelning 5, då har vi 2140 meter auto och det här är då ett treåringslopp där hästarna får tjäna högst 300 000. Jag tycker lite samma sak här, det kanske är lite halvfärglöst, men de hästarna som är mest spelade tycker jag också är de som har absolut högst vinstchans här. Ett Beat Generation, 5 That's So Clever, 7 Marlon Boko och 9 Cracked Jiri Falco. Jag ska säga också, jag blir väldigt tveksam till att Ulf Olsson kör, han ströks ju under lördagens V75. Det var någon form av hjärnskakning vad jag läste mig till. Man hade svimmat ett par gånger i alla fall, så vi hoppas på snabb tillfriskning där. Men det känns ju inte direkt troligt att Ulf väljer att köra här imorgon, utan vi kan nog räkna med kuskförändring på hans uppsittningar. Avdelning 6, då har vi 2140 meter volt och trio och det här är då för ston. På start har man fått tjäna 300 000 och på mellan 300 och 900 000 på 20 meters tillägg och sen är det då ingen övre gräns på 40 meters tillägg. Här tycker jag att det känns ganska så upplagt på att vi hittar vinnaren på start. Det känns som att de står ganska så bra inne på det här och det är många väldigt talangfulla hästar som har visat framfötterna på V75, flera som har varit med och vunnit eller varit med i frampositionerna i alla fall. Så jag sträckar 2 Platinum Tile, 3 Karisma Boko, 4 Minucci Zon, 5 Man's Don't To You, 6 Grace Candy och 7 Keira de Velve. Jag väljer att rata hästarna på 20 meters tillägg och på 40 meters tillägg. Trots jobbigt utgångsläge tar jag med 14 Devs Daffodil. Det jag kan säga här, det är väl att jag tycker att det är lite här pengarna fördelas. Det känns lite tveksamt att 3 Karisma Boko ska vara så klar favorit. Även om hon har vunnit alla starter i livet än så länge så känns det som att hon kliver upp ordentligt i klass den här gången och möter betydligt tuffare hästar än vad hon gjort tidigare. Så den här favoriten försöker vi absolut att fälla. Avdelning 7, då har vi Owners Trophy, 2140 meter volt och det här är då på 20 meters, eller på start har man fått tjäna upp till 1 miljon och sen ingen övre gräns på 20 meters tillägg och så som strecken ju, ligger just nu tycker jag att det bara är att banka in spiken på 13 Saren Fas. Det var ju en riktig, ja vad ska vi säga, en riktigt grym prestation förra onsdagen på V86 när jag brände 7 rätt, eller 8 rätt. Han har klarat voltstart tidigare och jag tycker att han går från klarhet till klarhet. Magnus A. Djuse är ju inte längre ordinarie kusk på den här hästen och jag tror att han är sugen och sätta dit honom faktiskt den här gången eftersom att han har blivit petad till förmån för Johan Untersteiner. Som jag ser det här så är Saren Faz snäppet högre än övriga hästar och jag tror att han rundar allting så som han har sett ut på slutet. Väljer man att gardera då skulle det kunna vara intressant med 9 Bear Time och varför inte 14 Campo Bahia som
Jag tycker såg bättre ut senast, men blev ju påkörd. Det var en, eller det, det vart krångel i alla fall, halvkonstig löpning, men oavsett så kändes det som man gick lite framåt. Och sen så skulle vi även kunna plocka med sex Dark Roadster på start och ett Phoenix Photo. Men jag förordar som sagt spik på 13 Saren Fas. Så det var allt för mig, och så hörs vi igen inför kommande vecka med V86 och V75, och om det är någon Grand Slam 75 också. Och så hoppas jag att rösten har blivit lite bättre. Stort lycka till med spelet och tack för att ni tittar. Ha det bra. Hej hej.